Sandviken! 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 Ja, det är 6 timmar kvar innan de blåser igång matchen nere på Studenternas. Hur är stämningen? Den är underbar. Kanon, vet du. Jag är taggade som satan. Så är det. Ja, precis. Det ordnar. Det kommer bättre och bättre hela dagen. Så är det. Hur får man den här platsen i bussen? Va? Hur får man den här platsen i bussen? Hur man får? Ja, det är... Genom respekt. Genom respekt och sång. Då får man en bra plats här. Ta höra lite då. Hallå i bussen! Upp med er nu! Nu ska vi ha en sång, kom igen! Sandviken! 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 Hur får man en bra fungerande supporterklubb? Man hjälps åt allihopa och jobbar som en familj. Alla är delaktiga på sitt vis. Sandviken supporterklubb idag, vad kan vi förvänta oss? Vad sa du? Vad kan vi förvänta oss ifrån läktaren idag? En underbar folkfest med jättemånga sajkare från hela landet.